Då så, då är vi redo att köra igen. Och Håkan, vad är det de håller på att hitta på i EU? Ja, det kan man ju fundera på som vanligt. Jag som sagt, jag heter Håkan Persson. Kommer från, jobbar dagligdags på Arbetsförmedlingen, på säkerhetsenheten där. I det här fallet så jobbar jag åt näringsdepartementet i ett projekt, skulle man kunna kalla det, fast det är väl inte, eller ett arbete som går under beteckningen EIDAS. Och jag tycker det är oerhört spännande att höra tidigare talare, och så sitter jag här och funderar och jämför med det arbetet som vi gör då inom EIDAS och inom EU. Och det är varken grunt, det är varken smalt, det är, finns inga morötter, i stort sett bara piskor. Och vad ska jag säga, return on investment är oerhört otydlig. Så att det här blir jättespännande och se hur det här kommer att, jag ska inte säga sluta, det får man väl inte säga, hur det kommer att fortsätta. Det är då en förordning. Och har ni inte läst den allihopa, den är bara på typ 120-130 sidor, någonting sånt här, så rekommenderar jag den. Den är faktiskt förvånansvärt lättläst, speciellt om man laddar ner den svenska versionen. Jag tycker det är lite spännande också att läsa sånt här på svenska. Vi är så vana att uttrycka oss hela tiden med alla olika engelska uttryck i det här fallet. Och ibland kan man ju liksom ta sig lite för pannan och säga, oh, hur tänkte översättarna nere i Bryssel nu? Men jag tycker det är fräscht, och framförallt när jag jobbar nu mycket med att föra ut det här till myndigheterna, och man inte kanske nödvändigtvis alltid nere på en teknisk nivå, utan vi pratar om en lite mer, jag höll på att säga managementnivå, höll jag på att säga, det var lite slant, jag menar ledningsnivå naturligtvis, så är det ofta lätt att uttrycka sig på svenska. Så att ladda gärna ner den och som sagt, ta och titta på det, för jag tycker den är oerhört intressant. Det här är då en förordning, och man märker nu att det är mer och mer förordningar som kommer från Bryssel. Tidigare var det ju mer direktiv som då skulle implementeras i nationella lagar. Till exempel det här fantastiska datalagringsdirektivet som ju Sverige slirade på väldigt länge, och sen till sist egentligen skulle vi aldrig haft. En förordning gäller över nationell lag. Det vill säga att den här förordningen nu som är klubbad, som klubbades av EU-parlamentet den 23 juli, är då, gäller som sagt för helt över svensk lag. Och det departementet eller regeringskansliet jobbar med just nu, det är inte nödvändigtvis, det är inte att implementera förordningen i svensk lag, utan det tittar jag för var svenska lagar på något sätt står i strid med det här, och då ändra de svenska lagarna så att de passar det här. Det mesta i förordningen ska tillämpas från 1 juli 2016. Men det finns en hel del saker som fortfarande inte är fastställda, och det är bland annat det som jag jobbar med. Och då är det ett antal områden där man då med hjälp av så kallade genomförande akter detaljerar upp saker och ting. Och jag ska prata om några av de här områdena sen, bara för att ni ska få se lite hur arbetet går till. Jag ska börja med den berömda artikel 6 som då gäller från 2018-09-18. Och det är tack och lov några år kvar. Och det här är då den texten jag har då kopierat rakt ur förordningen. Och den här påverkar alla svenska offentliga organ, alltså myndigheter, kommuner och landsting, som idag har e-tjänster eller som någonsin kommer att ha e-tjänster överhuvudtaget. Och det som står där, det är att har ett svenskt offentligt organ eller ett nationellt organ överhuvudtaget inom något av 28 medlemsstaterna, inklusive EES-länderna, så det är Island, Norge och Schweiz som är där också. Om man har en e-tjänst som idag eller då efter 2018-09-18 och för all framtid använder ett elektroniskt, en e-lägg, alltså ett e-ID för att kunna erbjuda den här e-tjänsten, så måste man kunna acceptera EID som är utgivna i andra länder. Och det här är alltså ingen morot, utan det här är piska. Det här är bara piska. Och det här gäller alltså alla offentliga e-tjänster.
Och det vill säga att om vi ska ta, vi hade ofta exempel för en grekisk e-ID, för det på något sätt liksom var någon slags bortre gräns vad man tyckte kunde vara anständigt inom ramen här, tills vi hade ett möte där var en som var lite halvgrek och så blev han alldeles galen på oss, så nu pratade vi om portugisiska, jag vet inte om det är några portugiser här istället. Vi försöker hålla oss så långt någonstans åt de här hörnen som möjligt. Men ett e-lägg till exempel, eller ta Frankrike till exempel som har noll koll på sina medborgare. Ett franskt e-lägg utgivet i Frankrike ska accepteras i en svensk myndighetstjänst eller en svensk offentlig tjänst utan, bara rakt av, enligt den här förordningen då. Sen finns det naturligtvis då en del kriterier vad gäller tillit. Det är också så här att man måste anmäla det här. Och det vill säga på det sättet så blir, kan man säga, inte en, liksom en federation automatiskt. Så svensk e-legitimation, om vi tar det som någon slags nationell svensk e-legg, eller vi kan ta skolfederationens identitet till exempel, de blir inte automatiskt med i det här, utan de måste anmälas till EU då, eller till kommissionen. Och sen har man då, efter man har anmält det, så har man då 12 månader på sig att se till att det här fungerar, inte minst tekniskt. Så det finns naturligtvis en hög krav på interoperabilitet. Vi pratar teknisk om interoperabilitet naturligtvis, och det är ju saker och ting som när jag jobbat på det sättet så kan man inte förvänta sig att det avviker i någon större utsträckning mot alla de andra sakerna vi jobbat med. Men framförallt jobbar vi också med tillitsinteroperabilitet, alltså att vi ska lita på varandra, att alla 28 plus 3 länder ska kunna lita på varandra. Och om ni som har jobbat här inom skolfederation och svarmedia och tycker att det här är svårt, så ska ni se att det här är ju kubiken på alltihop. Och vi pratar alltså om kulturella gigantiska skillnader. Och det är inte bara det att jag förstår ju folk som har jobbat inom svarmedia också har råkat ut för till exempel just kulturella skillnader och sådana saker. Men här pratar vi också inte ett smalt område, utan vi pratar alla offentliga e-tjänster överhuvudtaget, va? Och för all framtid. Så utmaningen är gigantisk. Det som vi framförallt måste jobba med, det är ju naturligtvis dels att få de här så att säga, extra sakerna, de saknade genomförandeakterna på plats. Och sen måste det här bara jobbas med, och det bara måste jobbas med hela tiden. Och från liksom dag ett till, ja, till alla trillar av pinnen ungefär. Om vi tittar då på artikel 8. Som pratar om tillitsnivåer, som är ju en väldigt spännande sak, så finns det då 3 tillitsnivåer som man har specificerat här. De motsvarar ungefär, kan man säga, nivåerna 2-4 om man pratar ISO eller ja, andras motsvarande nivå. Det vill säga att den lägsta nivån då, den här nivå 1 eller då, om vi ska kalla det, den har man inte tagit med överhuvudtaget i förordningen. Utan man pratar om low, substantial och high då på engelska. Och man, om ni tittar här då, så har man ju då fokuserat på det här med tvånget. Den ligger då på väsentlig eller hög här. Det är där så att säga, som själva det här tvånget för att kunna acceptera dem. Men man vill kunna använda de här ramverken även så att säga, för icke, så att säga, alltså tjänster där de inte nödvändigtvis tvingas till det här. Utan det här på något sätt ska ändå utgöra ett ramverk för så man kan bygga tjänsten ovanpå. 3 tillitsnivåer. Det är ett arbete som vi håller på med. Där Sverige är faktiskt höggradigt inblandad. Vi är ett antal länder som har, kan man säga, tagit lite taktpinnen. Och det tycker jag har känts väldigt positivt. Dels för att vi har en väldigt bra erfarenhet i de här frågorna. Genom att vi har jobbat med det här. Man ser ju på många länder till exempel där... Jag menar, dels till exempel om man tar arbetet med svensk e-legitimation och även det som har föregått det, så har vi fått, när vi har jobbat med externa leverantörer, så har vi varit tvungna att fundera vad är tillit och vad är en tillitsnivå. Speciellt nu när vi har jobbat med svensk e-legitimation, då har vi också försökt liksom, vara tvungna att skriva ner det här. I många andra länder där det här är en statlig grej, då bara gör man det. Man funderar liksom inte, naturligtvis sitter man och funderar på säkerheten. Ja, det är klart att vi måste ha de här kryptolängderna och vi måste göra på det här sättet. Så det är man är inte omedveten om säkerhet. Men man funderar aldrig på något liksom tillitsnivå, eftersom det är bara till en själv. Man ger ut det själv och man använder det själv. Och helt plötsligt så måste man på något sätt beskriva det här. Och man måste liksom
fundera på vad säger de andra länderna när de beskriver det här, och tycker jag att det är okej? Okay? Och det här är en oerhörd utmaning, och det här nu kan vi säga har vi börjat med att vi har jobbat det jag kallar då värdeladdade ord. Det vill säga, istället för att gå ner på tekniska detaljer och prata om exakta kryptolängder och sådana saker, eller till exempel exakt hur ser processen ut till exempel när man då delar ut det här EID eller om man har då en token till exempel. Då har vi i det här arbetet då, med speciellt med tillitsnivåerna, så har vi pratat mycket om då till assume to be a possession of eller till verify to be a possession of. Och det brukar vi då, har vi då kallat, och det finns, jag vet inte var de här uttrycken kommer ifrån, men outcome based då istället för normativ. Det vill säga att vi beskriver egentligen vad vi är ute efter snarare än vad ge detaljer. Men för att det här ändå ska fungera mellan alla de här länderna så måste man någonstans ändå ner på nitty-gritty details. Det vill säga, men vad menar du när du säger verify to be in possession? Ja, men vi tycker så här i det här landet. Liksom. Ja, vad tycker ni? Och tycker ni att det här är okej? Och det här kommer vi då att behöva jobba med i ett dokument som vi nu då kallar guidance-dokument, alltså vägledning i princip, där man då kokar ner det här till mer så att säga, detaljerat som gör att det faktiskt går att prata om de här frågorna. Och det här kommer ju vara någonting som kommer behöva jobbas med kontinuerligt. Det här är inget liksom one shot, utan precis som ni alla som jobbar med säkerhetsfrågor och så vidare, så att måste man ju hålla de här diskussionerna levande. Och någonting som är valitt idag kanske inte gäller om 2-3 år eller någonting sånt där. Så det här är ju någonting man måste jobba hela tiden. Och mycket då av det ömsesidiga förtroendet för varandras system då kommer att ske då via olika samarbetsgrupper som kommer att behöva jobba kontinuerligt inom då, ramen då för EU. Och det finns i förordningen så finns det också beskrivet en del av de här mekanismerna som behöver liksom komma på plats då för att man ska kunna jobba med det här. Det som är intressant då att notera det är att den här förordningen, det här kravet, alltså det gäller bara rakt av, alltså kommissionen har ingen granskning om vi säger så, det är inte kommissionen som säger att det är okej att det här landet anmäler det här systemet, utan om ett land anmäler ett system så är det bara så gäller det, så gäller det bara för alla andra att acceptera det. Och då handlar ju väldigt mycket om att man måste lita på varandra. Man måste sitta ner och prata och klämma på varandra och så där och känna liksom, ja, men känns du liksom trovärdig? Eller hur man nu kommer fram till att man litar på folk. Men det kommer koka ner till det. Och det där tror jag kommer vara jättespännande faktiskt på ett nivå. Även om det kommer fram fruktansvärd utmaning. För vi är inte, jag menar, vi talar åtminstone samma språk. Jag sitter nere i Bryssel och då pratar vi i engelska på de här mötena. Men alltså en del, de pratar ju engelska som bara, så vet jag i inte hur min engelska låter när jag pratar. Jag tycker ju i sig det, jag förstår vad jag säger. Men alltså en del av de här, alltså det kommer bli jätteutmaning. Men det är ett piska, det är en piska. Och förhoppningsvis så småningom så blir det en morot när vi pratar om det här. Inom svensk myndighetsvärld så finns det, visst finns det många som ser framför sig. Jag satt och pratade med Pensionsmyndigheten till exempel. De har, hur många var det? 800 000 grekiska medborgare som har svenska pensionsrätter i svenska pensionssystemet. Som var här uppe under 60-70-talet, jobbade några år och så åkte hem och som har intjänat pensionsrättigheter. Som de idag inte kan nå de elektroniska tjänster. För att de hittar dem helt enkelt inte i. Så det finns ju mycket där vi skulle kunna göra och många som sagt var många e-tjänster där det här kommer att vara nytta. Bara kort, EID som jag i och för sig det jag jobbar med är ju mycket fokus här och mycket arbete runt här. Man har också tagit höjd för ett antal i den här förordningen, ett antal betrodda tjänster. I princip har man fortsatt på signaturdirektivet som då var en liten misslyckat och nu plockat in det i förordningen. Gjort en förordning av det då istället och sen har man då kompletterat då med lite fler tjänster. Det är framförallt Post- och telestyrelsen som är inblandad i det här arbetet. Så här kommer det också finnas ett antal. Och en liten udda sak är att man också har bestämt sig enligt förordningen då att det ska finnas ett trustmark. Kunde naturligtvis glömma att ta reda på vad det heter på svenska i svenska förordningen. Tänkte jag så finurligt här att nu kan ni gå in och rösta allihopa. Bara för att jag konstaterat att röstningen redan var avslutad. Men det här är då 3 stycken alternativ som har funnits uppe för omröstning. Och jag röstade på det vänstra där. Tyckte det så lite, det var inte mycket att välja på. Men
Om ni ser något av de här tre så småningom här dyka upp på webbplatser från 2016, 2017, någonting sånt här, så vet ni att det såg jag på internetdagarna 2014. Ja, så vet ni var de kommer ifrån. På väg mot en inre elektronisk marknad. Ja, faktiskt. Alltså det finns, när jag först kom i kontakt med eIDAS för 2-3 år sedan, någonting sånt, när det här dök upp, då var det verkligen så här, liksom alla satt med taggarna utåt, liksom, damage control, liksom, hur kan vi skydda oss mot det här? Vi hittar liksom kryphål i lagen, och nu grekiska legitimation eller portugisiska, nej. Idag är det en helt annan attityd. Visst finns det fortfarande ibland lite misstänksamhet mot och så vidare, och så där. Man känner att folk inte riktigt har koll på läget, i alla fall inte samma koll som vi har i Sverige. Men det finns en intresse, det finns en ambition, på ett sätt som jag faktiskt inte har mött tidigare när jag jobbat med de här frågorna inom EU. Och det tycker jag är jättespännande. Jag tycker det är oerhört spännande. Det kommer att ta tid. Det kommer att vara jättemycket jobb. Men arbetet går vidare. Tack för mig. Jag får stanna kvar. Jag får be talarna här under förmiddagen att komma upp på scen. Så ska vi passa på och ta en liten frågestund då. Ni behöver inte micka på, ni får dela en handmikrofon. Så bara för att värma upp så tänkte jag bada det. Okay. För att värma upp, publiken ställer frågor sen, men för att komma igång lite så tänkte jag fråga er, vad ser ni som största utmaningen för ert arbete 2015? En sak. Ska vi börja från det här hållet? Fick jag liten betänketid. Största utmaningen 2015. Du får välja en sak. Ja, det är väl det där med att hålla, liksom här idag, att hålla tidsplanerna för att få saker på plats. Ja, det fanns mycket att välja på där, men jag röstade väl på den punkten jag slängde ut här lite grann tidigare om just att hjälpa de här mindre tjänsteleverantörerna att komma in i federationen. De som saknar budget och saknar egen IT-kompetens. Mm. Ja, det var så mycket. Jag drar till mig en grej som jag inte brukar prata om så mycket. Det är med juridik. Vi behöver ett juridiskt ramverk för att göra attributöverföring till länder utanför EU. För vi har jättemycket samverkan utanför EU. E-legitimationsnämnden står inför att övertyga alla inom offentlig sektor att förstå att det här är bråttom för dem nu att börja ansluta till svensk e-legitimation. Inom Svamid står vi för utmaningen att lyfta upp 50 stycken IDP-er till det som är en AL1, en ny basnivå. Den förändringen kräver mycket kommunikation och delaktighet. Det är vår största utmaning. Ja, och jag tror att för min del är det att övertyga de som sitter på pengarna på regeringskansli och motsvarande att det här kräver så oändligt mycket mer arbete än bara lilla jag. Okej, jättebra. Ni kan hålla den där. Så. Frågor till publiken. Vad har ni funderat på under de här presentationerna? Är det något som har slagit er? Är det något som ni skulle vilja ha belyst lite mer? Kom igen, någonting. Det finns ju plattformar framtagna här av flera av er. Hur mycket av det är öppen källkod och tillgängligt? Allt. Hur ser det ut med skolfederation, Sambi, de centrala delarna där? Inte tillgängligt. Kanske kan bli. Så ser det inte ut idag. Alltså, vi bygger allting med öppen källkod. Det är vår princip. Jag vet inte hur ni är. Nej, för oss är det ju samverkan inom hälsa, vård och omsorg som gäller. Så det är ju det som är familjen, så att säga. Mm. Ska jag säga något? Alla våra krav och regler är ju publicerade och så vidare. Och vi försöker göra så mycket som möjligt publikt. Sen har vi ju inte allting själva i våran federation, utan dels är det ju leverantörerna som har sina system och e-tjänsterna sina, så att där har vi ju inte ställt några krav på att det ska vara öppet och publikt. Och sen tänker du då på våra egna centrala tjänster som vi själva har upphandlat.
Och det är ju en leverantör vi har upphandlat, och vi har upphandlat tjänster där och inte själva koden och systemen. Men jag har ju en sån här. Ja. Den är avstängd. Okej, någon mer? Björn. Federationen, är det verkligen så bra? För att min fråga är, varför går det så himla långsamt? Varför, vad jag vet, så finns det inte en leverantör ännu i svensk e-legitimation. Och nästa år så stängs ju nuvarande möjlighet till identifiering med e-legg. Alltså det är väldigt nära i tid. Och varför går det så långsamt? Det lät som det var till... Ja. Jag kan prova att svara på bara varför jag tror att vissa saker går långsamt. Det är att det är svårt att hitta kärnet ibland. Alltså det har gått snabbt för oss när vi är, för oss som har hittat ett tydligt, en tydlig vinst, va? En tydlig kärn. Och jag tror att det är väldigt, väldigt svårt att göra det i reglerade marknader. Va? Alltså du har ju, för alla nationella e-legitimationsprojekt ser ut så här. Va? Det är att man försöker få hjälp av liksom marknadens aktörer för att göra någonting som vissa tycker att liksom, staten borde bara liksom fixa, liksom, som om det skulle bli så mycket billigare. Va? Så att, jag tror att det här är det är inte svensk e-legitimation som har ett problem egentligen. Det är en internationellt symptom att det är jättesvårt när staten ska försöka liksom baxa ihop liksom support från marknadens aktörer för att göra någonting där det är väldigt, väldigt svårt att hitta liksom en kärn. Det tar tid helt enkelt. Jag håller med Leif. Det tar tid. Det är svårt och stort och komplext. Sen tror jag vi måste tänka på att det är ju en omställning för offentlig sektor, och det är ju offentlig sektor jag pratar för, att hur man gör inom privat sektor, där är man ju mycket friare hur man upphandlar och vilka tjänster man har och vilka federationer man sätter ihop och sådär. Men inom offentlig sektor så har vi så väldigt mycket att ta hänsyn till, bland annat upphandlingslagstiftningen, och vi har ju haft ett sätt hur vi har upphandlat det här tidigare som nu har förändrats totalt. Däremot har man ju behållit då regeringen har ju behållit och sagt att vi ska upphandla av privat sektor. Det är marknadens tjänster vi ska använda oss av. Vi ska inte göra någonting eget. Men det är en stor omställning inom offentlig sektor, även fast det utåt sett kanske inte kan tyckas. Vad är det som är så stort egentligen? Men vi ändrar kravställningen mot att gå från den här dedicerade tekniken och till en teknikneutral kravställning. Och vi reglerar upp det här mer. Och alla måste liksom... Det är ju där vi får väldigt många frågor. Är det tillräckligt säkert? Är det tillräckligt... blir det för dyrt? Får vi för lite betalt? Så det finns många parametrar här som ändrar och ändras, som många har frågor kring. Och när det gäller det här med är det tillräckligt säkert, så kan jag bara säga att titta på den gamla regleringen vi hade för offentlig sektorn när vi har upphandlat tidigare. De kraven kanske inte är så imponerande. Nu har vi betydligt bättre koll på vad vi upphandlar. Men det kanske inte alla har förstått att vi har det. Jag har en fråga riktad till IDES då, att när den här nu europeiska legitimationen kommer flygande och vi ska slå det i ett svenskt system där allting är baserat på personnummer. Finns det några tankar kring hur detta löses? Jättebra fråga. Jag undvek den bilden. Jag har haft den i tidigare presentationer. Nej, det är alltså... Om man säger, alltså grunden är det ju så här då att förordningen garanterar dels att det numret som kommer är unikt på samma sätt som ett svenskt personnummer. Man garanterar också då enligt tillitsramverket att det faktiskt finns en fysisk person, identifierad person bakom. Så på det sättet så är det, kan man säga, lika säkert att komma med ett
konstigt nummer från en fransk medborgare till exempel, jämfört med att en person identifierat med ett svenskt personnummer. Däremot går man och tittar i våra myndighetssystem, alltså våra COBOL-baserade eller vad det nu är, alltså sen kan jag ju tro att de ibland försöker göra saker och ting svårare än det, så bygger det otroligt mycket på de här 10-12 siffrorna, och där man också utläser både kön och födelseinformation och sådana saker. Information som i och för sig finns också specificerat då i EIDAS, det vill säga att ja, jag kan få reda på kön som ett attribut, och ja, jag får reda på andra saker då, eller födelsedata och sådär. Men alltså, det snurrar ju huvudet på folk när de tänker sig att de måste komma med ett annat nummer som databasindex som inte är 10 eller 12 siffror. Så att det kommer bli en utmaning. Men det är 4 år kvar, och det är det som är läget att börja nu. Alltså det, om det är någon myndighetsrepresentant här som sitter och databasmodellerar, så ta hem frågan direkt. Alltså det är bara att jobba. Jag har en fråga till Eva. Det är en omställning för den offentliga sektorn, men det finns ju inga utfärdare i systemet. Och hur ska man stimulera de privata aktörerna, som ändå är de som ska fylla på i federationen? För utan utfärdare så blir det ingen federation. Och vi har inga utfärdare. Den ekonomiska modellen är kanske inte lätt att räkna hem. Det finns helt enkelt inte pengar, enligt min mening. Helt korrekt, vi har inga leverantörer anslutna än, och då haltar ju en federation om vi inte har det. Så vi håller ju på och har dialoger med utfärdare. Och för att få in, alltså vi har ju lagt ett förslag på ersättningsmodell och så vidare, och vi samlar ju in synpunkter naturligtvis för att se vad är det som gör eller att utfärdare ansluter sig eller leverantörer ansluter sig, eller vad som gör att leverantörer inte ansluter sig till det. Och sen får vi analysera det och se om vi behöver ändra någonting. Men det är det som vi jobbar väldigt aktivt med, att försöka förstå om det finns intresse eller inte intresse. Absolut. Jag tänkte vända tillbaka igen till den frågan som kom till EIDAS här inne. Nu står ni ett antal federationsansvariga, om jag ska kalla er på den sidan här inne. Finns det någon som pratar om ett nationellt fackspråk eller nomenklatur för det som vi kallar attribut? Är det någon som vet om att det jobbas någonstans på hur vi ska ha det här? Jag kommer från en kommun, och våran del kommer vara tvungen att ansluta sig till åtminstone 4 av de här federationerna. Och då pratar vi om att vi har samhällsprofiler, och sen ska vi använda samhällsprofil, whatever, och den ska innehålla de här attributen, och så blir det olika för varje federation. Det här kommer vara någonting som måste upp på era nivå. Och någon annanstans måste vi också komma fram till vad det här är. Vi har inom vården har vi facklitteratur, eller nomenklatur, och vi har nationellt fackspråk. Det är kanske dags att det här reses också någonstans, att vi får upp det på den här nivån. Jag kan ta det första. Så vi tittar ju på inom EduGain-samarbetet, så har ju den här frågan dykt upp. Och det var lite grann mitt exempel med förnamn och efternamn, eller efternamn förnamn. Och det, man kan tycka att det är ett trivialt exempel, men det är ett verkligt exempel som vi stöter på. Och det som vi har en utmaning i högskolesektorn är att vi har många existerande federationer som har byggt upp ett, man ska kalla för moment, eller har byggt upp en tradition. Och förändra det är väldigt, väldigt svårt. Så det som vi lite grann funderar över, det är, ska man implementera något valfritt separat system där man definierar hur attributen ska hanteras, så att man kan ha det gamla och sen ha ett nytt gemensamt, som då skulle kunna vara sektorövergripande. Men det här är mest än så länge diskussioner inom högskolesektorn, skulle jag säga. Det är ingenting som sprider sig ens mellan oss, tyvärr. Något för Stefan att kommentera? Ni har väl kanske den tuffaste utmaningen. Så. Ja, inte annat än att det är en väldigt, väldigt viktig fråga, som jag kort nämnde också tidigare. Då, så det är ju kanske den på sätt och vis viktigaste delen i Zambia, att man över tiden standardiserar de här behörighetsstyrande attributen. Vi vet ju att det är ganska rörigt i den här hälsosektorn idag då, mellan olika tjänster och aktörer, där man blandar vilt och friskt, så att säga. Och det är klart att Zambis initiativ i startläget måste ju handla om hur vi då i den här familjen, vård och omsorg, försöker få någon slags ordning på träsket som vi lever i idag. Men jag förstår ju att ganska fort så behöver man ju prata med varandra mellan olika grupperingar och hitta liksom. Och
ja, det som du nämnde tror jag, Walter, det där med om man hittar en 80-procentig lösning så kan man vara ganska glad, så att säga. Så jag har liksom inget svar till hur vi mellan de här grupperingarna ska göra, men något får vi försöka hitta på. Det är två observationer. Det ena är att mellan vertikaler, det är där man dyker på de här problemen. Du kommunrepresentant, och det förvånar mig inte dugg att det är just du som liksom lyfter de här grejerna. Va? Därför att det är när ni som både behöver liksom göra någonting med skola och vård och liksom first responder och vad det nu kan vara, liksom, det är ni som kommer att få bli bitna av problemet. Tyvärr är det så då, beroende på hur liksom samhället strukturerat i Sverige, det är att de som har minst resurser tyvärr är de som inte får ta den största smällen då. För de som har den här smällen i min och Walters värld då, det är ju sådana som till exempel CERN liksom, som sitter på liksom massvis med liksom interaktions liksom, både åt höger och vänster, upp och ner liksom, så och de har resurser att fixa det, va? Men det vi kan se som en strategi för det där, det är att börja skilja på syntax och semantik. Liksom. Att syntaxen kan man nog aldrig bli överens om. Där kommer hitskatalogen alltid att vara hitskatalogen i vårdsektorn. Och skolfederationen håller på att etablera någonting som kommer att vara de facto standard syntaxmässigt. Liksom. Men man kan vara överens om semantiken. Man kanske inte exakt kommer överens om hur man representerar namn på alla ställen. Men att man vet vad ett namn är och vad man kan använda det till. Och det där kan man dra lite längre då. Det var lite det jag tror som Walter var på väg efter. Jag tror att där kan nog i Sverige då till exempel en CIS spela en roll. Liksom. Att man kommer överens om vad semantiken för attributen är. Att harmonisera syntaxen kommer inte vara så stort problem, menar jag då. Alltså dina utvecklare kommer att fixa det där. Och det är inte vansinnigt dyrt. Men de måste förstå vad det betyder att ha ett telefonnummer. Att de sen måste hantera två representationer av telefonnummer eller två sätt att skeppa i samhället eller OpenID Connect. Det kommer de vara tvungna att göra ändå. Därför att nästa år kommer nästa protokoll och nästa och nästa och nästa. Va? Och era integrationer med de här federationerna, era liksom knutpunkter, era integrationspunkter, de kommer alltid för all framtid att vara multiprotokoll liksom hanterare. Eller åtminstone för de närmaste 5-6 åren kommer det att se ut så. Okej. Vill du säga något sista? Nej, jag skulle väl bara kunna fylla på där, för att attribut har vi jobbat en hel del nu med i två federationer här från .se som federationsoperatör. Man kan säga att det inte är helt lätt att komma överens ens inom en federation. Och där fokuserar man ju väldigt mycket på att bygga värdet inom federationen. Och sen så har man flera samverkande olika forum. Vi tittar på Edugain, och då är det utbildningssektorn runt om i världen som är den gemensamma nämnaren. Tittar vi lokalt i Sverige så kan vi hitta kommuner då som precis finns med i många av de här olika sektorerna. Och man kan säkert hitta andra gemensamma nämnare. De kommer ha olika problem med just att hitta det här gemensamma attributmängden. Så det är inte helt okomplicerat. Precis som du nämnde, Leif, kanske är en spelare som löser det här då, eller hjälper till. Ja, Tommy pekar på ett problem som vi kommer få jobba med kommande tid här. Vi har ingen lösning idag, men det här var med. Detta evenemang var i alla fall en tanke att låt federationerna samlas. Sen kan vi bara beklaga då att bara vi står här framme. Federationen är ju faktiskt alla som är med i federationen. Så du är ju också en del av denna federation i högsta grad. Va? Så att. Men nog om detta nu. Jag får tacka så mycket för förmiddagens presentationer. Tusen tack.